Efter nedläggningen av Let's Dance, nu berättar deltagaren sanningen, helt sjukt, jag var livrädd. Det blir inget Let's Dance våren 2024. TV4 meddelade sitt beslut tidigare i år, till mångas bedrövelse. Sedan starten 2006 har hela 18 säsonger sänts, men på grund av vikande tittarsiffror och sparkrav har kanalen valt att pausa storproduktionen. Trots att Let's Dance fortfarande är ett program med mer än 1 miljon tittare varje vecka så har tittarsiffrorna stadigt dalat under de senaste åren. Den trenden vill vi bryta och då behöver vi en paus för att se över hur vi skulle kunna förnya oss och komma tillbaka igen 2025 med ny energi, sa Fredrik Arfalk, kanal- och innehållsdirektör på TV4, i ett vida spritt uttalande. Efter nedläggningen av Let's Dance, profilen talar ut. Johan Jureskog handelte innan programmet, tillfälligt, gick i graven. Det vart ur det, för Let's Dance var en viktig del i hans personliga utveckling. Det avslöjar Johan själv i ett annat TV4-program, Kockarnas Kamp. Det är helt sjukt. Jag var världens blygaste människa. Lite lätt tjock, välmatad av farmor och mamma. Dåligt självförtroende som fan. Så vid 13, 14, bestämde jag mig för att förändra mitt liv och utmana mig själv hela tiden. Så Let's Dance tackade jag ja på grund av att jag skulle testa mig själv, säger Johan den första programmet. Johan fick lämna Let's Dance efter 3 avsnitt. Vi fick se en annan Jureskog i programmet än vi är vana vid, en mer sårbar man. Så mådde han under Let's Dance. Livrädd. Det är något han själv pratar om i Kockarnas Kamp. Även om jag utåt har en jäkligt hård fasad så är jag livrädd. Det har äggat mig till de här läskiga situationerna, säger Johan. Och läskigt blev det. Efter sitt uttåg från programmet pratade han med Aftonbladet om den sista tuffa tiden. Det har varit extra hårt för oss den här veckan. Jag har inte trivts jättebra med samban. Jag är dock extremt jäkla nöjd över mig själv, att jag har vågat göra det här, sa Johan.